Så när hon äntligen kom till läkaren var ju näsan fortfarande bruten. Men när han tog av gipset, då hittade hon sin vigselring. Nej. Jag sa ju åt Rudolf att stänga garagedörren. Ursäkta mig, Yvonne. Det gör inget. Jag följer med dig så kan jag berätta om Lena Åbergs katt. Den hittade inte till kattlådan. Och prästen fick duscha 4 gånger för att bli av med stanken. Jag ska bara dra igen här. Inte för att någon lär skälla vårt gamla skräp. Hej! Du måste vara Sunes mamma. Klara, var du uppe tidigt? Den som är uppe tidigt får mycket gjort. Du har fel, det här är inte skräp för... Oj, vad mycket fint! Det finns en massa urbra saker här som kan bli bidrag till min lilla aktion. Vilka urbra saker tänker du på då? Den här sovsäcken för 2 personer kan nog ge en bra slant. Det där är mina skidbyxor. Men varför gör du det inte? För att jag inte vill göra det. Tänk dig mig som en stor magnet. Och alla tjejer i hela stan som stora järnbitar. Gillar du verkligen rostiga metalltjejer? Du gillar ju vetenskap. Det här är ett vetenskapligt experiment. Kör! Hörru, du fångar en. Säg inget. Du läser alfabetet riktigt långsamt. Det är hjärnkontroll. Vad bra! Det kan ju du behöva. Inte min. Andras hjärnor. Mest metalltjejers. Ni tror väl ändå inte att sånt funkar? Jag hoppas det. För hör vad han har tänkt sig sen. Det är en grej som jag kallar projekt sminkspegel. Mycket intressant. Men du kanske vill veta att jag just såg Klara Persson gå in i ett garage. Klara? Vad gör du? Försöker stänga garagedörren. Åh, titta här. Den elektriska antirynkmaskinen jag fick på vår 10:e och nästan sista bröllopsdag. Det var ett kul bråk. Det hördes ända in till oss över både diskmaskin och tvn. Min mamma och pappa bråkar aldrig. De är mina bästa vänner. Det tror jag visst, gumman. Jag har faktiskt valt ut ett jättebra servicehem. Där ska de få bo när de är gamla och hjälplösa som hämnd. Som belöning. Jag säger bara, det är någonting som inte är som det ska. Med en tjej som pratar som en leksaksrobot. Det fattar du väl, eller hur? Hej, Klara! På något konstigt sätt dras jag till dig nu. Jaså? Det kan ju vara så enkelt att hon är trevligare än du. Hallå? Ingen ler så där mycket om det inte är helt obemannat på järnkontoret, typ. Var har vi fått den här ifrån? Jag tror inte jag har köpt den. Den är ju söt! Som en grön liten sak eller något. Jag vill aldrig höra hans namn igen. Henke, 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 Lilla Henke, skit. Henke, Henke. Strul med killen. Vad är det här? Klara samlar grejer till en auktion. Jag har något som ska säljas. Det här är en present från en kille vars namn aldrig mer kommer att nämnas i det här huset. Henke, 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 Henke. Vi är inte i huset. Vi stoppar upp Håkan så säljer vi honom också. Den här kan du ta. Hon vill nog ha sånt som är helt, älskling. Vad pratar du om? Den här fungerar ju hur bra som helst. Om man skruvar fast hjulet och handtaget. Ja, jag måste gå nu. Jag hoppas vi får in mycket pengar till detta viktiga ändamål. Och var går pengarna? Pengarna ska oavkortat gå till bruna långörade blindhundar som jättegärna vill hoppa fallskärm. Hon verkar ju så gullig. Men i sitt rum har hon säkert typ nedkrympta dödskallar. Där är hon! Hon var här för att möta mig men fick panik och sprang! Hon
visslar ju och hoppar. Oj, och vara glad att hoppa och vissla panik i värsta sorten. Jag ska försöka lugna henne mentalt innan jag av en händelse springer på henne. Till mamma och pappa när jag var 4 år. Stöldgods. En kleptoman. Jag var rädd för det. Vad menar du? Vadå rädd? Du sa ju att hon var normal. Du sa att hon samlade på dödskallar. Hon har ju stulit grejer från varenda hus. Jag måste hjälpa henne. Annars hamnar hon i fängelse. Hallå vakten. Järnkontrollen funkar inte. Vad trodde du? Här kan man inte stänga av TV. Och det finns bara en kanal, skol-tv. Så låt oss nu kalkylera vikten på dessa oregelbundna kroppar. Nej! Vi måste göra någonting. Vadå? Menar du att vi ska smuggla in en psykdoktor åt henne? Vi ställer tillbaka allt innan någon saknar det. Men gud vad mycket prylar hon har snott. Klockren kleptoman. Igår kväll. Vi räddade en oskyldig tjej från ett eländigt liv i fängelse utan mig. Jag vet allting. Det är okej. Nej, det är inte alls. Alla saker jag samlat in för att få in pengar till välgörenhet har blivit stulna. Till välgörenhet? Vem är så nedrig? Hej, har du något att lämna till insamlingen? Ja, jag lämnade igår. Men han kom tillbaks. Vi ska se till att han inte rymmer igen. Ajabaja! Visst allt. Jag fattar inte varför de ger bort den här. Men de har väl en bra anledning. Som vadå? Karin,
Jag fick en vision. Om vi ger bort våran värdefullaste ägodel blir det slut på alla krig. Snälla herr polis, när du fångar skurkarna, lov att tortera dem ordentligt. Ja visst, det gör jag gärna för en söt liten tös som du. Vad i helv... Jag menar, oj vad bra. Tjena, vad håller du på med? Ragnar, hej du. Fixa gräsklipparen och hushållsmixen. Den kommer att spinna som en katt när jag är klar med den. Hör den här till gräsklipparen eller mixen? Vem vet. Ses ikväll. Klart jag har det på mig, dumsnut. Mua. Ägaren till detta dokument får Sunna Andersson som sin slav för en dag. Stiligt va? Det blir pengar till insamlingen och jag får vara 24 underbara timmar med Klara. Men tänk om någon annan ropar in det då? Vem då? Honom? Och Herman och jag ska använda Anderssons magiska hjärnkontroll. Ännu damen? Jag bjuder 1000 kronor. Såld till den unga damen utan egen vilja! Yvonne gav mig en gräsklippare i födelsedagspresent en gång. Kvinnor, de ger en alltid grejer man aldrig har någon användning för. Ja, inte bara kvinnor, Ragnar. Du skulle se vilken ful plastgroda Sunny köpte till oss i julklapp när han var 4. Den var hemsk, men han var ju så stolt. Mamma, pappa! Det är en groda och jag vill gifta mig med tanten i affären. Den där grodan är både gammal och ful, men jag kan lova en sak. Jag skulle inte sälja den för 1 miljon. Jag fattar precis. Jag känner samma sak för min säng. Och nu har jag den i garaget. Vad är jag för en dålig far? Den borde ju stå bakom glas i finhyllen. Nej. Åh, Karin hade rätt. Du menar att Yvonne är världens lyckligaste kvinna? Va? Nej, hon sa att om vi lämnar garagedörren öppen så blir vi bestulna. Har någon stulit den fula gamla grodan? Den där grodan var en gåva från min son. Skit i det, du. För en 10 kan jag hjälpa dig att leta. Försvinn. Jag har bra ögon. Jag kan ju se någonting. Stick och brinn. För när Sune var i ditt rum förut så såg jag... Var Sune i mitt rum? Kanske. Kostar en 10. Har du tagit ett armband från mitt rum? Det som du gav till insamlingen. Jag ändrade mig. Det är asviktigt för mig. Vad tänker du med? Jag trodde du ville vara generös och ge bort det. Du vet, som mamma. Fan snackar du om? Vadå mamma? Du vet den där plastgrodan jag gav till mamma och pappa när jag var 4 år. Vad är det med den? De gav den till insamlingen. Först blev jag sårad. Men så tänkte jag att de hade väl en bra anledning. Åh, vilken dålig mamma jag är. Jag måste skaffa tillbaka den. Klara, jag har lämnat en liten överraskning till insamlingen. Oj, Sune. Jag älskar överraskningar. Speciellt sådana jag vet om. Kan du se några trådar som måste styr henne med? Jag tror att det är någonting som du skulle vilja ha för dig själv. Visst måste väl en slav göra allt hans härskarinna befaller? Ja, ärskedomliga tredjeklassare. För varje druva du kan äta vill jag ha en kyss. Oj då, Sune. Jag gav min veckopeng till insamlingen. Jag har inga pengar kvar. Den här grejen vill du nog gärna ha. Här, 20 spänn. Grodan. Vad säger du? Passar jag i den här? Grodan! Den ser precis ut som den som blev stulen. Hon vill nog gärna se mig i den här.
Kan inte du köpa den till hennes födelsedag? Oj, ta det lugnt. Jag har just ätit. Vadå, det har du väl alltid gjort? Du, jag kan ju inte bjuda på den själv. Då fattar ju karen att jag lämnade dörren öppen så att den blev stulen och skulle få mig levande. Du måste bjuda på den åt mig. Priset spelar ingen roll. No problemo. Sofie, får jag prata med dig? Ja, visst. Det här får du inte berätta för någon annan. Särskilt inte Sune. Åh nej, Henke. Vill du tjäna en tia? Vi får nog rösta på 50-lapp. Okej, ditt äckel. Jag vill att du bjuder på en grej åt mig. Och priset spelar ingen roll. Och priset spelar ingen roll. Objekt 16, en tomte för trädgården, ett tennisracket, bälte, en anka utan huvud och en 5-krona går för en krona. Jajamensan! Och här har vi objekt nummer 17. En vacker grodskulptur plus ett mycket påkostat guldarmband i, jag säger, äkta plast. Plast? Nu är ni förväntansfulla, det ser jag på er. Hörrni, vem vill börja? Ja, kom igen nu. 50 öre. Ja, 50 öre. Nu måste jag ha kvar något till fåtöljen. En krona. Åh, en krona tackar. 100 kronor. 100 kronor. Fler bud. 300 spänn. 300 första, andra. 100 kronor. Såld till Ragnar Johansson som kommer hem. Men gud, den där grodan din mamma donerar kommer att hjälpa ur många hoppgalna hundar. Vänta bara till nästa inrop. Vi har allt möjligt. Vänta lite här, nu ska vi se vad det är som står här. Vi har något mycket. Använd hjärnkontroll här, man. Vår unge vän här erbjuder sig själv som slav för en dag. Vem vill börja? Varsågoda! 10 kronor. 12 kronor. 12. Ja, mera. Kom 15 kronor. 17 kronor. 20 kronor. 20 kronor bjudet av den unga damen. Det var första, det var andra. Ja. 20 och 50. Vill någon bjuda över 20 och 50? Kan inte någon låna ut lite pengar till mig? Jag menar, till Klara. Herman. Första, andra. Jag behöver pengar. Där gick den. Vilken urgullig familj. Ni donerar en massa skräp, så köper ni tillbaka dem för vansinniga summor för att hjälpa till. Ni måste verkligen älska små hundar, särskilt sådana som behöver lite kul här i livet. Tyst nu. Okej, då kan inte Gunnarsson. Han är bra som slav. Jag bjuder mig själv nästa år. Får jag bjuda på en saftig morotsdrink, kanske? Gamla tant Karlsson kan inte gå ut med Vilma. Hon bröt höften när hon släpade ut henne genom ett staket när hon jagade en katt. Eller hur, lilla gumman? Hundar är ju bara jobbiga. Man måste gå ut med dem, sen måste man tvätta dem när de har skitat ner sig. Och så måste man ta upp deras bajs. Jag fattar inte varför någon skulle vilja ha en hund. Åh, Sofie, vem är din gulliga lilla vän? Hej, jag heter Sune. Så liten är jag inte. Jag vet vem du är. Jag menade den här gullegubben som jag skulle kunna krama och pussa i evighet. Hur mår mina små gulletufsningar idag då? Nu ska jag få varsin stor puss. Och vad heter du, lilla bubben? Jag måste skaffa hund. En hund är helt enkelt en hårig tjejmagnet i ett snöre. Det heter koppel. Din tur. Bra! Du kan ju vara min tekniska rådgivare. Vill du ha ett råd? Skaffa inte en hund. En hund? Du har rätt igen. Jag kan ju ha flera hundar. Kan du passa hundarna när jag är på smekmånad? Vet du vad? Köp du en hund. Men bara om du kan slå mig i schack. Okej. Schack matt. Tack, Herman. Jag går nu.
Jo visst, om en bonde kunde gå 8 rutor åt sidan, hoppa över ett torn, då hade det varit ett toppendrag. Älskling, vad letar du efter? Vår grindsten är borta. Vadå för grindsten? Vadå för grindsten? Nej, men vår grindsten! Karin, du har väl inte glömt? Åh, Karin, om det ändå fanns något sätt för oss att för alltid minnas det här ögonblicket. Tänk om jag skulle fånga månen. Ja, du tusan! Tjärnspikas! Tablan! Tabaska! Men älskling! Det är ingen fara. Vilken råsmäll. Du, vi kan ta med oss den här stenen. Den kan bli vårt första kyssenminne. Men du, ska du verkligen släppa med den där? Du kommer att tacka mig om några år. Jag kan nästan se bilen nu. Nu minns jag, den stenen. Den har varit en symbol för vår första kyss och min brutna felägta tå i 14 år. Och nu är den borta. Mamma, pappa, har ni hört? Ja visst, visst är det hemskt med grindstenen. Vadå grindsten? Vad var det? Jag har bestämt mig för att det är dags för mig att ta lite ansvar. Bra, då kan du börja med att diska, göra läxorna och bädda sängen, städa rummet. Nej, jag ska skaffa hund. Ska du? Vilken sort? Ingen sort alls, du ska inte skaffa hund. Mamma, ge mig en enda bra anledning. En? Jo, fiskarna, akvariet du aldrig gjorde rent. De två hamstrarna som du svor på att de var bröder. Jo, just det, ormen som du glömde bort att mata. Och kaninburen som du glömde att stänga. Jag lovar att ta väl hand om den här. Det sa du i morse om Håkan också. Var är han? Inte vet jag. Han sa att han skulle tjäna ihop lite extra fickpengar med Per. Hej tante! För en tia fiskar min kompis upp bollen åt dig. Det är skillnad på en hund och Håkan. Hundar tycker jag om. Jag ska mata den och vaxa den. Man vaxar inte en hund. Du ser, jag lär mig redan. Nej, mamma har rätt, Sune. Vi ska inte skaffa en hund. Utan grindstenen kan vi inte hålla den instängd. Jag kanske ska sätta upp en lapp ner i affären. Möte! Oh, samla möte! Står den! Går det bra? Jag hade en mardröm igen. Fruktansvärd. Jag var en ekorre. Vintern var på väg och jag var tvungen att fylla mitt förråd. Det var väl inget hemskt? Det var ju sött. Jag vill inte väcka alla. Jag ska bara tassa ner och... Jag är ledsen hörni. Medan mamma tar hand om min tå, är det någon som vill ha rostat bröd? Karin, brödrosten är väck. De har stulit brödrosten. Jag tar flingor istället. Så du ska inte komma undan. Hej Emily. Sune. Jag vet. Bra, okej, vi ses. Har jag sagt att jag ska skaffa hund? Ska du? Ska du få en egen liten gullig bofsetofse? Japp, jag tänkte faktiskt att döpa dig till just det. Du, vi skulle ju kunna ses på lördag så kan du leka med den. Tack Sune, jag trodde inte du gillade hundar. Jo då. Förresten, man baxar dem inte. Vanligt misstag. Min kantklippare. Först var det grindsten, sen brödrosten och nu är min kantklippare borta. Nej, den har jag. Fast nu är den trasig. Jag tänkte faktiskt gå ner till affären och kräva att få dina pengar tillbaka. Ja du, vi har fått en tjuv här i grannskapet. Jag borde nog sätta in ett tjuvalarm. Varför då? De får bara ett jäkla liv. Skrämmer bort tjuven och drar till sig polisen. Du behöver någonting som morrar och bits. Min gamla mattelärare. Hen rånar ingen. De andra i klassen sa att hon hade ett avhugget ben i garderoben. Och ifall man gjorde något dumt så... Jag menar förstås en hund. En hund? Ja, jag vet inte om Karin vill ha en hund i huset. Ja, så det är Karin som bestämmer i ditt hus. Ja, du vet, hon är väldigt klok och förnuftig och allt sånt där. Det finns en anledning till att män är män. Det där skulle jag aldrig tolerera hemma hos mig. Ja, men är det inte Yvonne som bestämmer hemma hos er? Jo, det är klart, men jag låter inte Karin bestämma i mitt hus. Jag måste ha en hund innan lördag för att impa på Emily, men mamma sa nej. Man kan inte få allt man pekar på, det är ju barnsligt. Jag vet! Håkan får precis vad som helst bara för att han är barnslig. Tack Sofie! Hej då, schackmatt! Slog han dig?
Han upptäckte att jag lämnat kungen vidöppen för en brutal attack av min astmaspray. Vi har en tjuv i grannskapet, Karin. Vi behöver något som morrar och bits. Vi måste skaffa en hund, så det är så. Snälla. Okej, skaffa en hund då. Mamma, jag är så ledsen. Vi ska skaffa hund. Wow, var det så lätt? Kom då, apport. Herman, jag måste ju träna. Jag tänker inte springa efter någon löjlig pinne om det är det du tror. Tar det här lång tid eller? Jag satt faktiskt och chattade med någon som skrev att han var väldigt söt. Den här hunden ska bli en ny familjemedlem. Om jag måste älska den ska du också göra det. Här är vår nya vakthund, Maurice. Oh, du var ju inte farlig. Du ser ut som en riktig nallebjörn. Hey. Vilken liten gullig vove. Jag menar, en hund? En sen då? Han är toppen. Om jag samlar hans dregel i en flaska kan jag lura Per och dricka upp det. Var är Sune? Sune, ska du inte hälsa på din nya lille kompis? Maurice, hur är det med dig? Det här var en bra idé, Ragnar. Med Maurice i huset känns allting mycket lugnare. Hej, Maurice! Tänk att Karin lät dig skaffa en hund. Det är otroligt. Ja, Sune gillar hunden. Men gubben, är du alldeles ensam? Vad gör du här ute? Ska du inte ligga in hos din nya kompis? Det är klart du ska. Fortfarande ilsken. Han bara morrar åt mig hela tiden. Det var okej om det var en tjej, men inte en hund. Har du prövat att ge honom lite godis? Det enda han verkar vilja äta, det är mig. Jag måste komma på ett sätt att bli av med honom. Sune! Emily, hej! Åh, vad kul det ska bli att träffa din lilla vufsetops i parken på lördag. Ja, vi ses där. Herman, kommer du ihåg när vi spelade Djungelboken? Mm. Såg inte den där hundkostymen ganska äkta ut? Nej. Men den skulle passa dig alldeles perfekt. Jag förstår inte. Varför stjäl man en soffdyna? Ja, speciellt i den färgen. Maurice skrämde säkert iväg dem innan de hann ta hela soffan. Visst, gubben? Fin vovve. Vi borde nog ringa polisen. Älskling, jag har redan ringt om vår grindsten. De har nog fullt upp med den. Han har rätt, Karin. Det bästa vi kan göra är att samla ihop ett gäng och dra ner för gatorna med vässade hockeyklubbor och påkar och slå ner alla som ser det minsta misstänkta ut. Spadar går också bra. Det finns ingen roligare än att gå ut med en liten bobbe. Men varför morrar han åt dig? Det är bara som en liten lek vi har. Ni är för gulliga. Ta honom. Nej, gör det. Åh, vad roligt. Ser du vad rädd jag låtsas vara? När slutar den här leken? Det kan ta en liten stund. Kom och bort, vet jag, så får du se vad kul det är. Nej, jag måste gå. Vi ses. Ficklampor, mat, walkie-talkies, Ragnar, hör du mig? Kom. Klart och tydligt. En sak är säker. De pajsarna som tror att de ska råna oss i natt kommer att få en rejäl överraskning. Rudolf! Fint, det kommer! Måste gräva ner mina nötter! Vakna! Vi har blivit rånade! Hur vet du det? Vad har de tagit? Va? Ficklampor, walkie-talkies och kameran och checklistan! Maten är också borta! Vet du vad, mamma? Jag har blivit så ansvarsfull att jag inte behöver någon hund längre! Vi ger inte bort Maurice nu! Han är elak! Vilka dumheter! En riktig mördarhund, va? Men varför var Maurice på hundgården? Jag har faktiskt ingen aning. Han kanske hade gått iväg på en riktig långtur och så hittade han inte hem igen.
Du, vi skjuter upp nu. Vart är du på väg? Jag är bara ute med hunden. Okej, gå in då. 4, 3, 2, 1 och starta! Du, jag tror jag tar med Morris på en skön, lång promenad. Han borde fått hund för länge sedan. Kom nu Morris. Lite till bara. Det är ju jag Sune som du vill käka upp. Okej, nu räcker det. Stanna här. Följ inte efter mig. Stanna Morris. Duktigt. Jag vet, det verkar vara en rutten grej att göra. Men tänk efter, du har det mycket bättre här. Här finns mycket att lukta på och massa små djur som du kan äta upp och som du kan känna dig överlägsen över. Hemma är du ju dummast, jag efter Håkan. Men här ute är ni hundar de smartaste. Nej, stanna! Duktigt. Okej. Okay. Här, ta min sko. Och precis när jag ska ge honom ett bad så vänder jag mig om för att ta hundschampot och poff. Han är borta och oj vad jag blev ledsen. Mamma, är det okej om jag hatar Sune? Nej, det är det inte. Det var inte Sunes fel, han är lika ledsen som vi är. Jag skulle ge precis vad som helst för att få Morris tillbaka till vår kärleksfulla familj. Vad i... det är bara en sån där tv-vove som inte bits. Vad besviken jag blev. Det är vi allihop, Sune. Men ingen klandrar dig. Jo. Förutom Anna. Jag med. Och så Håkan. Och Ragnar ringde förut och han sa något sånt också. Men det är uppenbart vad som har hänt. Den där tjuven stal vår vakthund. Han låter säkert vakta grindstenen. Var nu en Morris är någonstans så är det säkert varmt och soligt och han har inte brutit några ben. Jag ska ta en promenad i regnet. Du är blöt. Var är Morris? Emily, jag har en hemsk bekännelse att göra. Säkert, men var är Morris? Ja, alltså, det var inte meningen, men jag... Jag kan ju se att du är upprörd, men jag vet inte om jag orkar dra det ur den. Kom tillbaka med Morris, så kan vi prata, okej? Jag är väldigt glad att inte ni också skyller på mig. Men ska ni inte säga någonting? Vi börjar på det ställe där du så hjärtlöst övergav din hund. Vi utgår därifrån och följer hans spår där han förtvivlat har stapplat fram letande efter sin husse. Var såg du honom senast i livet? Där. Morris! Morris, du lever! Och du försöker inte bita mig! Har du glömt minnen kanske? Jag trodde hundar hade jättebra minne! Det är elefanter och servitriser. Han gillar verkligen din sko. Den kanske fick honom glömma pinnen. Han log åt dig. Är det så, Morris? Är vi vänner nu? Lugna på en, det kittlas! Åh, nu är det bråttom. Måste samla mat. Vintern kommer. Nötter, nötter. Samla nötter. Måste samla dem och gräva ner dem. Stora nötter. Vinden kommer. Men
Vad håller du på med? Inbrottstjuven är här. Var har du lagt min stora påk? Du har ingen stor påk. Nej, men jag har den här parfymen. Den kan jag spruta i ögonen på honom. Det här kommer att ta död på han. Hallå? Får jag polisen, tack? Oh, det är bråttom nu. Jag måste ha mat i vinter. Nu åker han dit. Jag är beväpnad och stinker. Du då? Är du tjuven? Nej, jag är bara en stackars liten ekorre. Det har visst varit en stygg ekorre. Vem var det, säger jag? I storhuset! Rudolf, jag är mycket besviken på dig. Nej, men allt det här är ett stort misstag. Visst får man väl en belöning för sånt här? Den måste vara stor, för han är min bästa vän. Det var verkligen snällt av att donera Morris till hundpatrullen. Han ska väl inte få leta efter bomber eller något, va? Nej då. Han ska jobba med människor. Han ska lära barn att polishundar inte alltid är farliga. Barn, det är dags att säga adjö. Men vi kanske skaffar hund igen då. Morris, jag har ritat en teckning åt dig. På dig, när du brutalt anfaller pappa. Så du inte glömmer oss. Hej då, kompis. Jag ska aldrig glömma dig. Du är den bästa hunden i världen. Fast jag vill inte stå i vägen för din poliskarriär. Nej, men så söt. Använder ni aldrig polisbarn? Om ni behöver en assistent, menar jag. Jag kan också leta efter bomber. Idag ska vi titta på hur det har gått med era små projekt. Och jag vill att ni ska vara exemplariska idag. För vi ska få besöka av en stödlärare. Hon är alldeles strax här. Du, Sara, skulle du kunna hjälpa mig lite? Nej. Man måste vara två. Låt mig gissa. Du vill att jag ska pussa dig? Nej, absolut inte. Fast jag måste visserligen pussa dig. Jag ska mäta elektriciteten i min kropp. Stoppa tungan i ett vägguttag då. Bara som ett experiment. Räkna antalet ord i den här meningen. Inte ens om du limmade fast dina läppar på Brad Pitt. Multiplicera det med din vikt i gram. Plus en buss full med fotbollsspelare. Så får du antalet liter toavatten. Jag hellre skulle surpla i mig än pussa dig en enda gång. Det där liknar mer något kriminellt än ett skolprojekt. Jag studerar hur levande varelser överlever omöjliga odds. Jag har kollat råttor som lever i radioaktiva miljöer. Och ogräs som tar sig ut genom asfalten. Det är ingenting jämfört med Sune som aldrig ger upp. Mm, gånger min vikt 35 kilo och 8 fotbollsspelare i en buss som väger... Du, Nicke, hur mycket väger en buss full med fotbollsspelare? Med eller utan Thomas Brolin. Vad håller du på med? Jag undersöker om det går att magnetisera ost. Om det lyckas kan man faktiskt äta ost och sen klättra upp och sätta sig fast under ett påtag. Ja. Utan vare sig remmar eller rep. Här är Britt-Marie. Hon går på lärarhögskolan och hon har kommit för att hjälpa oss ett tag. Hälsa nu på Britt-Marie, barn. Hej Britt-Marie! Hej Britt-Marie! Hej allihop! Hej Britt-Marie. Idag kommer Britt-Marie att assistera de som behöver hjälp med sina skolprojekt. Som naturligtvis allihop är precis lika fina och fiffiga. Där borta har du Nicke. Hej, men så intressant, Nicke. Vill du ha hjälp? Tack! Kan du äta upp den här och sen försöka sätta fast den under taket? Hon är så söt! Vad kan jag göra så jag behöver jättemycket hjälp? Ramla på huvudet i en trapp. Sune, hon är här för dem som behöver hjälp. Hon är inte här för nöjes skull. Jag behöver hjälp. Jag är en riktig idiot. Fråga vem du vill. Speciellt henne. Du måste hjälpa mig, Herman. Jag behöver ett dumt projekt. Det klarar du säkert bra på egen hand. Ja visst. Nu vet jag precis. Titta nu. Den magiska geggan. Hej, vad har vi här då? Alternativ energi? Vengas från förmultnade löv. Det räcker för att köra en bil genom hela Europa. Ja, men du måste ha en bränsletank på 10 ton. Vad fint. Du verkar ju klara dig själv. Fortsätt jobba. Och vad är det här? Gödselforskning? Maskodling? Gegga!
Vad för slags gegga? Vatten och jord! Den här unge mannen verkar behöva all min uppmärksamhet. Vi två får nog hjälpas åt med det här. Bara han och jag. Det är nog bäst att jag ägnar mig helt åt hans speciella behov. Vatten och jord? Det är lite simpelt, jag vet. Det går säkert mycket bättre om jag får lite hjälp. Borde inte han sitta ihop med Nicke? Bry dig inte om honom. Han klarar sig bra på egen hand. Det gör han alltid. Så jag är inte tillräckligt dum för att få lite hjälp, va? De ska få se. Jag ska glömma allt jag någonsin har lärt mig. Ja, det lär ju gå ganska fort. Jag kanske inte ska äta den här glassen. Man tänker ju faktiskt bättre när man har ätit. Inte om man har ätit massa ost. Oj, nu kommer Kalle. Ännu ett problem vår försöksperson måste handskas med. Stryk eller bjud? Bjud. Rätt svar. Vänta, Kalle. Hur kan du vara så bra på att inte vara smart? Har du något knep eller? Vad menar du? Vad menar du? Ja, det är bra. Är det någon som vet hur många ben det finns i människokroppen? Sune? Vad menar du? Någon annan? 7 gånger 9? Är det någon som kan? Vad menar du? Om du inte kan svaret, Sune, så låt någon av dina kamrater svara. Nå, barn, är det någon som känner igen den här historiska figuren? Det är en sån där Pokémon! Men vad är det med dig idag, Sune? Sätt dig. Det här är ett mycket viktigt prov, barn. Så läs igenom frågorna ordentligt och ta god tid på er. Fröken att jag stannar kvar efter skolan. Hon kanske var rädd att du hade glömt vägen hem. Nej, det är nu jag ska få hjälp av Britt-Marie. Den underbara Britt-Marie. Att spela dum är hur lätt som helst. Jag skulle ha börjat med det för länge sedan. Ja, du verkar verkligen ha talang för det. Ett underbarn. Sune, vill du vara snäll och komma in? Och så kämpar han vidare i sin envisa jakt, likt en gammal hund som river upp sin julklapp, övertygad om att den i år ska innehålla grannens döda katt. De här två har du väl träffat förut? Mamma! Pappa! Erkänner han i alla fall igen. Tyvärr gjorde han inte det med Napoleon i morse. Din fröken bad oss komma, för hon är orolig. Underbart! Han verkar ha lite problem med att hänga med. Gubben, provet tyder på att du behöver extra stimulans. Jag lägger så gärna min uttröttade hjärna i hennes vackra händer. Du verkar inte riktigt förstå. Du måste börja om och lära dig allt du inte lärt dig förut. Från förra veckan? Från första klass. Första klass? Och du kommer att behöva extra hjälp. Yes! Okej, Sune. Vi ska börja från början med alla grunderna. Först tar vi alfabetet. Vi tar bokstav efter bokstav efter bokstav. Oj, jag visste att jag var dum, men jag visste inte att jag var så dum. Nej, det är Sune. Barn, det här är Sune Andersson. Han ska börja i vår klass. Vi sätter dig längst fram så du har bra chans att följa med. Håkan, är inte det där din brorsa? Inte min riktiga brorsa. Morsa bara gett honom utanför dörren en dag. Okej, var ska Britt-Marie sitta? Jag fick ingenting gjort på jobbet idag. Jag tänkte på Sune hela tiden. Han behöver bara motiveras. Imorgon ska jag visa honom vad man får för typ av jobb när man inte pluggar. Ja, ska du ta med honom till ditt jobb? Nej, tråkjobb. Typ med spadar och asfalt och hackor och spett och olika, du vet. Precis, älskling. Det var det jag menade. Hur är det i första klass? Det är hemskt, men allt följer min lilla plan. Din lilla plan? Jag ska spela dum tills Britt-Marie börjar hjälpa mig. Sen kan jag långsamt bli smartare och smartare tills vi gifter oss. Sune, varför sitter du och tittar på något hjärndött tv-program när du har läxor att göra? Nej men, det är ju Farmen Benny. Läxan var jättelätt. Jag gjorde den för 2 år sedan. Skämtar ni eller? Är det verkligen sant att Sune har fått börja om från första klass? Ja, Anna, det har han. Och vi är jätteoroliga. Det är ju bara för skön. Var du fullt på dagis, eller? Prata inte om din bror som han är någon dumskalle. Men du har ju sagt att jag alltid ska tala sanning. Ja, men nu gör vi ett undantag. Och nu, Sune, från och med imorgon så blir det andra bullar. God morgon,
vad blir det till frukost? Lugn i stormen. Du och jag ska ta en liten titt på din framtid. Jag är ju hungrig. Det var jag också, innan pappa visade mig toakladd. Men pappa... Ja, du behöver se vilka hemska förnedrande jobb man kan få om man slöar i skolan. Vänd rutan! Vadå? Ska jag följa mig till banken sen? Nej, rörmokeri. Så här. Man går upp i otan, rensar skit med frukost och jobbet stinker och lönen är låg och det är... Vår rörmokare kör ju en Mercedes. Det är inte det som det gäller. Skulle du vilja rensa sånt här varje dag? Ugh, äckligt! Just det! Okej, då kan du gå och äta frukost nu. Och i fortsättningen när din lärare försöker lära dig någonting, så tänk då på toakladd! 6 plus 2 är lika med någon? 8. Jättebra! 6 plus 3 är lika med... Sune? Toakladd! Håkan, du kanske kan ge din bror lite hjälp. Det här är ju bara så pinsamt. Nu ska du tillbaka till vanliga klass. Så fort jag får en viss extra lärarinna. Åh, Sune, tänk att jag skulle falla för en rörmokare. Älskling, jag ska ju hem och tömma mulltoan i kyrkan idag. Ska vi inte ta och gifta oss? Åh, min sötnos. Okej, barn, då är det rast. Sune, du får ingen rast. Du har stödundervisning i biblioteket. Åh, ja! Sakta i backarna. Jag måste prata med dig. Om det gäller pruttljud på din telefonsvarare, så har jag ingen aning om vad du pratar om. Vad ska vi lära oss idag? Varför man inte kan magnetisera ost. Inte? Åh nej. Fast förstås, det förklarar ju vissa svåra magsmärtor jag haft senaste veckan. Hej Britt-Marie, minns du mig? Projekt Giga? Ja visst. Jag är tydligen för dum för första klass. Jag kommer nog att behöva väldigt mycket extra hjälp. När börjar vi? Tyvärr Sune, jag jobbar bara med tredjeklassarna. Men vem är det då som ska hjälpa mig? Det ska Håkan göra. Tja. Tja, schysst. Ja, typ. Skönt. Hej Anna, jag har hört att din brorsa är typ en idiot. Inte nu Karo. Akta er klass, de är ju syskon. Och kanske också är en idiot. Va, är Sune din brorsa? Brorsa? Hur då? Okej, hör på Einstein. Biet, huvudet, kroppen, gadden. Och till skillnad från dig så är den rumpan bak. Jag måste komma på ett sätt att vara tillräckligt dum för att få Britt-Marie som lärare och ändå bli kvar i tredje klass. Trots förödmjukelsen av att gå i första klass och ha sin lillebror som stödlärare, tänker försökspersonen ändå bara på tjejer. Bra, Sunne. Jag har just blivit anklagad för att vara din syster inför hela skolan. Men ursäkta! Han har svårt att koncentrera sig och jag får inte gå hem förrän han är klar. Jag vet vad du håller på med. Du fejkar för att skämma ut mig. Anna, det är inte alls hallå, det. Hallå, var lite uppmärksam nu. Biets tre delar. Jag kan de tre delarna på ett bi. Ätardelen, flygardelen, stickardelen. Ingen är så blåst. Jag kan kolla din IQ på en gång. Kan man ha de här dojerna på rave? Och i så fall, vilka accessoarer? Accessoarer? Min stackars brorsa! Min stackars, dumma, blåsta, korkade brorsa! Ingen glass. Du får väl ge mig stryk istället. Lägg av, vi punchar inte på dig. Vadå? Du är typ oss nu. Du pluggar inte, du behöver inte lära någonting. Nu får du slicka i dig annars glassar. Fan, det är bara ett problem. När du slutar plugga måste du bara jobba på din farsas tråkiga kneg. Men han säger att banken är ett bra jobb. Det är inte särskilt kul nu va? Gå upp tidigt och svettas framför ugnen och var tvungen att bära brännheta bakplåtar med bara händerna. Sune, så här är livet det för en 30-årig tidningsutdelare som måste bo hemma för att han inte klarade skolan. Inte så glamoröst, ha? Jaha, har pappa lärt dig någonting idag då, Sune? Ja, man ska inte bära en baklåt utan grytlappar. Snälla, den enda lösningen är att skicka Sune till en privatskola typ långt bort i stan. Vi kan väl dissekera honom och se vad han har för fel i huvudet. Här ska ingen dissekeras. Varsågoda. Vilken stor fisk. Ja, men det är bra för hjärnan. Ät nu. Huvud, fenor, stjärt. Har ni någonsin gjort ett livs största misstag? Ja då, många gånger. När du insåg att det var fel, vad gjorde du då för att allt skulle bli som vanligt igen? Jag gick ut mitt i natten och klistrade tillbaka allt päls jag kunde hitta.
och gömde mig i källaren 2 veckor. Sune, lyssna på mig. Det viktiga när man gjort misstag är att fixa dem så fort som möjligt. Så, drick din fiskjuice, ät din fisk och så det här. Vad är det här? Kogärna. Ugh. Skärp dig. Yvonne har läst en artikel om hur man gör sina män smarta. Hur smart är en ko? Ja, de bränner sig inte på bakplåtar. Mamma, du har rätt. Man får inga tjejer om man är dum. Bara om man är dum och har en snygg bil också. Inte jag. Lugn, mamma. Jag har insett nu att jag är hemma i 3:e klass. Och innan dagen är slut är jag där igen. Hallå, intelligenset. Lyssnar du på mig, Suna? Det här är en triangel. Det här är en cirkel. Var är fyrkanten? Ska jag ta med mig blommor till Britt-Marie när jag återvänder i 3:an? Varför lyssnar du inte? Tror du jag tycker det här är kul? Jag kunde ha varit där borta och varit kul med mina kompisar. Men ordning. Inte får jag kul med sugrar i näsan. För jag måste sitta här och lära min storebror grejer som luska. Peka på fyrkanten, ärtgärna! Du, lugn. Jag kommer att få 100% på dagens prov och sen ska jag tillbaka till Britt-Marie. Hej, Britt-Marie. Sune Andersson. Gig-killen. Ja? Jag ville bara säga att jag ska tillbaka till 3:e klass idag. Och även om jag är för smart för att behöva din hjälp så kanske jag kan hjälpa dig hjälpa andra. Du har verkligen helt rätt inställning, Sune. Lycka till. Håkan, hur går det för din bror? Dåligt. Han bara dagdrömmer. Han kan inte följa instruktionerna. Han har IQ som en fluga. Men jag tvivlar på att han ens kan hitta en koskit. Det låter som att din bror kommer att bli kvar i 1:a klass en lång tid framöver. Det får bara inte hända. Sixten, du kanske ska vända pennan åt andra hållet. Oh, tack så mycket, bröken. Yes! Sune, är du redan färdig med provet? Det tar inte så lång tid när man kan svaren på alla frågorna. Så ska det låta från en 3:e klassare. Kan jag få gå på toa? Jag åt kogärna igår och nu vill den ut. Det där vill jag inte veta någonting om. Jag klarar aldrig att komma tillbaka till 3:e klass. Jag klarar knappt av att gå på toaletten själv. Enda sättet att bli av med honom skulle vara om han är så dålig att de skickar tillbaka honom till dagis. Du, Sixten, jag behöver ditt prov. Undrar varför fröken bad mig stanna kvar. Hoppas jag inte fick för bra poäng. Det är ju onödigt att skjuta över mig. Och här har vi Sune, ett geni från 3:an som fått hoppa upp till 9:an. Rent tekniskt, var det från 1:a klass till 9:an? Ska vi inte fortsätta vår viktiga kyssforskning nu? Du kan komma nu. Va? Jag sa, du kan komma in. Helt otroligt. Den vinklippta fjärilen ger inte upp. Inte ens efter att ha blivit degraderad tillbaks till larvstadiet. Mamma, pappa, vad nu? Är ni här för att gratulera mig? Det hade ni inte behövt göra. Jag ska ju bara tillbaka till min vanliga klass. Du ska tillbaka till din gamla klass, gubben. Din gamla, gamla klass. Bara tillbaka till förskolan. Va? Men jag fick väl alla rätt på provet idag? Nej, du fick alla fel. Till och med ditt namn var felstavat. Det är ju omöjligt. Jag är inte hemma här. Jag spelade dum för att få en stödlärare. Din bror tycker att du bromsar upp för alla de andra 1:a klassarna. Har du sagt det? Det är ingen skam att behöva gå om 3 år. Det hade jag också behövt göra om jag inte fått jobb på banken. Jag skulle ha gett honom mera fisk. Men jag fejkade ju bara att jag var dum. Jag är inte ett dugg dum. Jag är medelmåttig. Fråga Sofia Herman, mina vänner. Ja, men det är väl klart att de säger det. Om du verkligen var smart skulle du förstå hur dumt det låter. Vet ni vad? Jag har bevis. Egentligen visar en forskare inte sitt material förrän studien är klar. Men eftersom Sune riskerar att få lära sig att gå på pottan igen så tänkte jag... Hon är så söt! Vad kan jag göra så jag behöver jättemycket hjälp? Så jag är inte tillräckligt dum för att få lite hjälp, va? De ska få se. Ja! Min plan fungerar! De tror jag är dum och jag får stödundervisning! Åh, tack gode gud! Han är ingen idiot! Han är bara lite fånig! Ja, men provet han fick alla fel på då? Det vet jag ingenting om. Håkan! Det var så här, fröken. Jag bytte ut Sunes prov mot Sixtens. Barn, idag är Sune tillbaka hos oss igen.
Välkommen tillbaka. Några nya planer? Det har varit mycket på sistone. Jag ska nog dra ner på pluggandet och bara ha lite skoj. Här är allt som du har missat medan du spelade dum. Det ska vara klart imorgon. Jag hinner inte allt det här tills imorgon. Du, Sune, behöver du extra hjälp kanske? Ja visst, vilken bra idé. Britt-Marie, kolla in det här. Jag behöver verkligen stödundervisning. Kan vi gå nu? Nej, du ska straffas. Sitta och titta när jag gräver. Såna här jobb får man när man fuskar i skolan. Det är kallt och blött och händerna gör ont. Aj! Allra helst när man har bränt sig på varma bakplåtar. Publiken håller andan. Andersson puttar på sista hålet. Måste vi vara här och spela när man kan sitta inomhus och spela på en dator? Shh! Rudolf behöver komma ut och röra på sig. Det är Woods mot Andersson. Tigen möter puttarnas spuma. Publiken biter på naglarna. Woods missar med en mil, så nu gäller det för Andersson. Jag trodde det skulle vara mer tjejer här. Jura, visst. Alla vet ju att minigolf är värsta tjejmagneten. För sådär 500 år sedan hade mamma och pappa sin andra dejt på en sån här minigolfbana. Om man spelar som du är det ju konstigt att de blev ihop. Andersson är i fin form. Du, Rudolf! Jag fick en lysande idé. Den gick ju nästan i. Jag tror att underlaget har väckat sig lite dumt där framme. Glöm det nu. Kolla där borta. Vad ser du? Tänk att de aldrig lyckats med någon affärsverksamhet i det där rucklet. De försökte med djurtivoli. Jag vill ha pengarna tillbaka. Min hund spydde. Utomhus tvättomat. Vad har man värma sig i tumlan? Biodling med självbetjäning. Ja, men sen har det stått tomt i flera år. Det är väl mest ett tillhåll för en massa farliga lösdrivare nu. Det står tomt bara för att ingen har haft rätt affärsidé än. Förrän nu. Vad hade de sin första dejt någonstans då? Jag vet inte. På en picknick tror jag. Det var då pappa insåg att han var kär i mamma. Och allergisk mot senap. Strupen. Ingen luft. Måste ha piller. Vänta lite. Det är ju där jag har gjort fel. Jag har ju frågat chans på tjejer på ett så tillkrånglat sätt. Jag kanske ska börja lite enklare. Ja, du är en enkel typ. En picknick är bra. Det är lite harmlöst. Och till och med min pappa lyckades få en tjej. Varför skulle jag bli ihop med dig? Du har ju varken bil eller sommarstuga. Nej, men jag har den här. Du har en picknickkorg. Har alla lämnat in matteuppgiften? Ulrika, har du lust att följa med på picknick? Glöm det. Sune, du kan inte lämna in ditt golfresultat som en matteuppgift. Men kolla vad mycket jag fick plussa ihop bara på sjunde hålet. En riktig uppgift imorgon, tack. Jag har världens bästa upplägg för att få en dejt. Och så måste jag slösa bort hela dagen på matematik. Gör diagram. För mycket diagrammande. Gör staplar. För mycket staplande. Men lagen om stora tal då? Vad är det? Det betyder att chansen att lyckas, rent statistiskt, ökar i relation till antalet försök. Det är ju perfekt. Hur menar du? Hur ska jag förklara så du förstår? Om du frågar 6 miljoner tjejer istället för en, ökar chansen att du får en dejt. Är det en lag? Hej, vill du följa med mig på en picknick? Hej, fint väder, vad sägs om en picknick? Hej, vill du följa med på en picknick? Hej, vill du... Hej Sofie, vad håller du på med? Herman gav mig världens matematiktips. 15 tjejer har just sagt nej till att gå ut med mig. Och det är bra. Enligt lagen om stora, ja någonting sånt, behöver jag bara fråga 5.999.985 till innan jag får napp. Det är helöjligt. Tjejer fattar ju inte matte. Hej, vill du följa med mig på en picknick? Skaffa ett liv. Ett nej närmare himmelriket. Du skulle ha varit med. Innan jag sträckte hälsinan satte jag fjärde hålet på bara 9 slag. Rekordet är 20 slag för hela banan. Din klubba var obalanserad. Du bara måste läsa en sårad kvinnas dagbok. Den är så tankeväckande. Det är min också. Gör det själv, laga din Volvo. Det är en trilogi. Jag har just avslutat Vad är det som skramlar så konstigt under bilen. Kapitlet om trasiga avgasrör är en riktig rysare. Men kan det vara så här dags?
Rudolf Andersson, jag kommer göra dig rik. Ta med checkhäftet. Deg. Betala. Men varför ska jag? Pengarna får du bidra med, Rudolf. Jag har lagt ner ett stort tankarbete. Annars får du inte vara med. Han måste hem till Finland ikväll. Skriv checken på mig för han ska ha betalt i euro. Men varför pratar du om att jag inte kan vara med när jag ens vet vad det är jag kan ska vara med på? Det kommer att bli så otroligt ensamt att bo i en stor herrgård med 4 swimmingpools när du inte bor i den stora herrgården intill. Vänta, jag sa ju inte nej. Det har varit kul att känna dig, Rudolf. Det är klart, du kan ju hälsa på. Nej, nej, jag vill vara med. Det är tur för dig att jag också vill ha en swimmingpool. Picknick och matte, varför har jag inte tänkt på det här förut? Jag tror inte att jag har papper så det räcker till 6 miljoner. Det är lugnt, jag behöver bara 5 900 och någonting. Har du tid på lördag för en picknick? Ring Sune Andersson. PS, jag har 60 000 kopior på det här och ger till alla dina vänner. Har du skrivit ditt telefonnummer? Tänk om någon galning ringer. Kvinnliga galningar har också läppar. Kvinnliga galningar kan också jaga dig med motorsåg. Jag undrar vad världsrekordet i kyssa ligger på. Nu har du kysst 1 miljon kvinnor. Vad blir ditt nästa steg? Öka på till 1 miljon plus 1. Oh. Du måste hjälpa mig. Jag behöver ditt matematiska snille. Okej, okay, här är flygbladen. Kom ihåg nu. Det är viktigt att upprätthålla den vetenskapliga metoden. Så ni måste se till... Jag tar över här. Ge dem till alla tjejer. Här, sätt en sån här på varenda cykel du kan hitta. De utan stång alltså. Andersson. Ja, lördag är perfekt. Jag sitter gärna barnvakt. Och inte bara för att jag vill ha pengar till en ny CD-spelare. Jag älskar verkligen barn. Men lägg på, jag väntar 6 miljoner samtal. Men stick din idiot. Annars sliter jag skallen av och spolar ner i toan. Fattar du? Som jag just sa. Jag älskar små... Hallå? Det här ska du få igen för. Mamma! Ni får döda varandra någon annanstans. Snart kommer tjejerna i min bokcirkel. Tjejer? Kan du dela ut dem här? Jag tänkte, precis när man är färdig med en runda minigolf så får man alltid en oerhörd lust att byta poäng med Anna. Nej, man får en oerhörd lust att spela en annan minisport. Finns det någon annan? Ett behov som vi hittills inte kunnat tillfredsställa. Vi är gifta. Alla våra behov är otillfredsställda. Just därför kommer vi att bli svinrika på det. Minibowling! Har jag betalat 3000 för minibowling? Och så måste vi bygga bana. Men du... Finland är känt i hela bowlingvärlden för att ha kvalitet på grejerna. Men minibowling? Ja, vill du dra dig ur? Då ge mig bara 500 för bräderna jag har köpt så är vi kvitt. Karin, vilken bra idé att starta en bokklubb för att diskutera böcker för och om kvinnor. Kommer inga karar? Har jag krånglat med mina linser i onödan? Stella, det här handlar inte om att träffa män, okej? Okay? Det här handlar om viktiga frågor för kvinnor. Lite chips och godis. Här har du lite sandpapper. Vad ska jag med sandpapper till? Man kan ju inte spela minibowling med normalstora bowlingklot, eller hur? Tänk om de inte känner igen mig från bilden. Jag är ju faktiskt lite längre. Hej, är du som Sune? Ja, är du tjej? Ja, Johanna. Blir ingen träning och picknick låter kul. Så okej. Det gick! Johanna är inte din typ.
Hon är inte alls som du. Hon är smart och tävlingsinriktad. Tyvärr, Sofie, jag måste pussa henne i alla fall. Det handlar om matematik. Vad ska man ha på sig på en picknick? Ett hus. Sune, jag fick en av alla miljoner inbjudningar. Åh, vad romantiskt. Tack, och jag använder ett stavningsprogram. Åh, jag är så klumpig. Det är okej. Apropå lördag, jag plockar nog ut dig. Jag är så tråkig. Men jag går gärna på picknick om du tror att du står ut med att jag babblar på hela tiden med en massa töntiga grejer och ber dig som är så stark att öppna ketchupflaskan. Okej, fint. Vi ses. Två tjejer, det är rekord. En tjej är rekord för dig. Är du knäpp? Man kan inte gå ut med två tjejer samtidigt om man inte är kändis. Jag klarar flera tjejer. Det har jag gjort i mina drömmar i flera år. Vår första bröllopsdag! Vår första bröllopsdag! En annan bra sak med bowling. När man inte spelar, då får man ju sitta ner. Den där är inte mycket mindre, du. Du gav mig ju finkornigt sandpapper och det här är gjort av... bowlingklot. Men du, minigolf spelas ju med normalstora bollar. Kanske gäller det för minibowling också. Varför sa du inte det för 4 timmar sedan? Jag har inga fingeravtryck kvar. Inte bra, du behöver dem ifall polisen tar det. Jag pratar med markägaren om att bygga själva bowlingbanorna. Trodde han att det skulle gå? Han sa, ge mig 2000 i månadshyra och 3 hyror i förskott så är det bara att köra. Det sa han om att plocka sin egen honung också. Där hade han lite fel. Du, jag måste träffa någon. Du kan väl gå dit och börja riva upp ogräset. Ta den här. För att riva ogräs? Nej, men det kanske finns någon farlig lösdrivare i skjulet. Ja, det är rätt nummer. Ja, han bor där. Ja, han ser väl rätt bra ut. Om man gillar korta och fula killar. Vem pratar du med? Är det till mig? Som pratar alldeles för mycket. Är min mamma här? Pappa sa att vi skulle gå ut och äta. Vem är det? Någon tjej som vill gå på picknick. Nu dödar de mig med en yxa. Tjoff. Sen här. Greta, hej! Hör du? Kul! Vill du? Okej, vi ses då! Folk i Bibeln blev träffade av blixten för sånt som du tänker göra. Det här är matematik. Sånt fattar inte du. Jag fattar i alla fall att du kommer bli ihjälslagen med en picknicktermos. Kul! Om sen bara Anna sätter något i halsen så blir jag enda barnet. Yeah! Yes! Jag har löst det här nu, tror jag. Det får bli 3 separata picknicker. Joanna är tävlingsmänniska. Hon kommer nog att vara hyperaktiv, så henne får vi sätta längst bort. Stephanie är värsta brunpucken. Jag är så klumpig. Titta, jag har spilt senap överallt. Hon kladdar nog ner överallt. Så henne sätter vi vid fontänen. Och Greta, henne vet vi inget om, fast jag tror att hon är en galning. Henne sätter vi vid minigolfen, så kan du ropa på hjälp om hon har med sig en motorsåg. Men hon kanske inte har det. Vi måste utgå från det värsta. Du behöver kunna växla mellan tjejerna. Så jag kommer att komma förbi och säga att din brorsa är sjuk. Vad är det med honom? Ingenting förstås. Det är bara en ursäkt. Okej, bra. Det är ju idiotsäkert. Snälla, säg inte så. Ja, okej. Jättebra. Ta med vad du vill. Okej, Stephanie, vi ses vid fontänen 2:00. Om du ser några andra tjejer där så vet jag inte alls vilka de är. Okej, hej. Hör du, Sunnis, jag tror du glömde bre taket. Jag gör mat åt 6 personer. Jag är så bra på matte att jag har 3 dejtar. Men vilka då? De 3 bockarna Bruse, eller? Med tjejer! Du måste vara riktigt stolt över din bror, eller hur? Ja, alla är här. Jaha. Okej, tjejer. Eftersom förra mötet fick gå till att äta chips och godis, så idag börjar vi direkt med att prata om böckerna. Ja, det låter jätteroligt. Var är Tove? Men var är du? Hörrni, vet ni vad? Tove sitter och äter Happy Hour snacks nere på Järnet. Varför sitter hon nere på Järnet? Mötet om regnskogen. Det slutade just. Hon fastnade i en diskussion om växthuseffekten med någon greenpeaceare. De har dans där nere och massor av snygga karar. Ska vi gå dit? Så kan vi prata om böckerna där. Yvonne, vad ska du där och göra? Jag är gift men inte död. Vi kommer! Käglorna ska stå här. Och banan börjar här. Blir inte det lite kort? Det är ju det folk kommer att gilla. I riktig bowling är det ju supersvårt att slå en strike. På den här banan så klarar man det med en gång. Ja, brädorna till banan. Var de dyra eller? Nej, inte jämfört med de 600 par bowlingskor som vi måste köpa.
Henrik, va? Och brorsan såg frisk ut när jag gick. Jag har gjort massa mackor. Ska vi se vem som kan äta mest? Kör! Det här är en dejt. Ska vi inte pussas eller något? Vad menar du? Kom igen! Hur går det? Vilken kul picknick. Bara inte någon blir sjuk nu eller något. Skynda dig och kom, Sune! Din brorsa är sjuk. Oj då, bäst att jag går. Fortsätt du, Johanna. Jag kommer strax. Jo, kör. Stephanie, ska vi börja? Okej, fast jag är inte så bra på sånt där. Här, jag har gjort dem själv. Tack. De är säkert inte så goda. Smakar de inte bra? Jo, det är gott. Jag är hopplös. Jag vet inte om jag tog kattmat istället för leverpastej. Om du tyckte det var gott hade du ätit mera, eller hur? Sune, din brorsa är sjuk. Du ser också dålig ut. Nej då, hjälp mig upp. Stackars din bror. Jag tar fram efterrätten så länge. Hur går det? Mackor 15, pussar 0. Här, smaka. Luktar som kattmat. Snurri, nu kommer Greta. Jo, nej men jag tror att Desiree är en symbol för den moderna frustrerade kvinnan. Ursäkta mig, men om jag hade de där låren skulle jag aldrig ha på mig tights. Vadå, hon är nunna? Nej, jag pratar om flodhästen som skvalpar runt på dansgolvet. Där! Han är sett, men han kanske är gift. Ser ni om han har någon ring? Regnskogsmötet var helt otroligt. Nej men upplever inte ni också hennes förtvivlan där i kapitel 3? När hon kommer till insikt om hur exploaterad kvinnokroppen verkligen är. Insamlingen gör att vi kan köpa 2 kvadratmeter över hela. Ja, det lär inte räcka till fröken Flodhästs rumpa. Hej, Sune här. Och jag är inte hungrig. Det är jag som är Greta. Du är ju jättesöt. Tack. Du är också söt. Var har du varit? Din brorsa är sjuk. Det är han inte alls. Det är han visst. Han mår bra nu. Låt mig vara. Tänk om han dör. Vi kanske ska ta det här en annan gång. Nej, jag kommer strax. Även om han dör. Nej, men så till sist anammar hon ju det typiskt manliga och börjar undertrycka sina känslor för att anpassa sig till den patriarkaliska samhällsnormen. Åh herregud, snyggingen tittar hit och han vinkar. Just i den processen, som är så viktig, förlorar hon kontakten med sitt inre och sanna jag. Han kommer hitåt. Ser gift ut. Han källsorterar säkert. Hej, jag kunde inte undgå höra ert samtal. Jag har inte glasögon i vanliga fall. Visst är den underbar, en sårad kvinnas dagbok. Har du läst den? Ja visst, jag tyckte den var ett existentiellt rop efter själsligt samförstånd. Vad tycker du? Hörru din Casanova, hon är redan gift. Johanna letar efter dig, men du måste förbi Stephanie för att komma dit. Greta är inte alls någon galning. Hon är det bästa som någonsin hänt mig. Jag blir sjuk bara av att gå därifrån. Du lär bli ännu sjukare av Stephanies efterrätt. Jag tror hon blev lite väl kladdig. Och vidren. Jag är helt hopplös. Visst är det gulligt? Jag måste gå nu. Min bror är fortfarande sjuk. Förut var han sjuk åt det hållet. Han är febryr. Han virar runt. Jag slår dig. Ha! Kom igen, du har fortfarande en glass kvar. Sune, Snorri, din bror är inte långt kvar. Måste träffa Greta innan jag dör. Ragnar, det blir lite rangligt när han spikar fast dig direkt i marken. Ja, sen då? Ploten ska bara rulla i 90 centimeter. En kund. Nej men tjena, ska du bobla? Det blir premiär om 45 minuter. Vad gör ni på min mark? På din mark? Den här marken ägs av en tandlös gubbe med fruktansvärd andedräkt. Galne Jönsson. Ni har väl inte gett honom några pengar, va? Röj undan här. Har du gett mina 6000 kronor till en gubbe som heter Galne Jönsson? Hon sa bara Jönsson. Jag hörde aldrig något förnamn. Greta, här är jag. Jag sa väl att du var söt, va? Sune, en smörgås? Jo, Sune, jag spillde ut ketchupen. Hoppsan, jag är tokig. Vem är hon? Sune, du åt inte upp. Jag vann. Vilka de? Lugn tjejer. Jag kan förklara. Eller inte jag, men den här man kan. Det här handlar om matte. Ni har väl hört om lagen om stora tal? Jag hörde inte bilen. Rudolf jagar mig hela vägen hemifrån parken med en kägla näven. Han har ingen som helst känsla för affärer. Han är så lättretad. Karin är precis likadan. Vi har visst båda haft en tuff dag.